Hej och välkomna till Att växa TV. Jag heter Kajsa Thyrén och är kommunikationsdirektör på Att växa. Och bredvid mig har jag Angelica Hedin och jag är kvalitets- och hållbarhetsdirektör. Ja. Och Kajsa, idag är vi i Skåne. Ja, men det är vi. Det är så häftigt. Det är underbart. Underbart. Och idag, först säga några saker om Att växa TV. Vi har ju det här programmet för att vi vill dela med oss av alla fantastiska saker som händer på Att växa skolor och förskolor. Alltså vi vet ju att det finns så många fina exempel runt om i Sverige, men även i Norge och Tyskland. Och så Skåne idag. Ja. Och ni som tittar, om ni vill komma i kontakt med de som är med i programmet så kan ni höra av er till info@atväxa.se. Men alltså, vi är ju på Ängdala skolor. Ja. Ska vi, Vi har ropa ju in Ängdala, rektor och Mr vd? Ängdala himself. Ja, välkommen hit Lars. Tack. Lars Börjesson. Stämmer. Ja, du är vd och rektor här på Ängdala. Stämmer. Kan du berätta lite kort om skolan? Ja, men Ängdala är en skola som har barn från 1 år upp till 16, alltså förskola upp till årskurs 9. Ja. Mm. Det är mycket. Det är många. Hur många barn är det? Ja, vi brukar säga så här ungefär 124 på förskolan och 550 i skolan. Ah. Kan du namnet på alla? Nej. Nej, men många har jag förstått. Ja, många. Det Ja. hörde vi när du var Ja. ute i korridoren. Ja, precis. Vad är det som är speciellt med den här skolan? Alltså det jag tycker är speciellt är klart våra barn och våra ungdomar, våra elever. Vi har ett fantastiskt underlag att jobba med. Vi har fantastisk personal. Ja. Och så är vi väldigt stolta för elevhälsan och även för maten. Mm. Så det är många saker att vara stolta över på Ängdala. Och Just er det. elever gör fantastiska resultat. Mycket. Så ni har väldigt Ja, ja. hög kvalitet. Ja. Ja. Det vet jag, eftersom jag jobbar med kvalitet. Ja. Exakt. Och jag som håller koll på ert Instagram, jag vet ju verkligen vad ni håller på med. Ni är ute och sjunger på Toppen som är en galleria i närheten. Ni har ett fantastiskt julbord när ni bjuder in politikerna och gör massa bra saker. Ja. Så tusen tack för att vi får vara här på din fina skola. För visst är det Sveriges eller Skånes bästa skola? Eller vad är det? Ja, men det är absolut Vellinge kommuns bästa och jag skulle vilja säga på mångt och mycket även Skånes bästa. Ja, kanske Sveriges. Kanske världens bästa. Ja, förmodligen. Ja, förmodligen världens Ja. bästa Ja, vi skola. kommer träffa några elever sen, vi ska fråga dem. Ja, Ja. det ska vi göra. Men vi ska börja med att träffa 2 av dina lärare. Stämmer. Ja, Ja. det blir bra. Tack snälla. Nu ska vi byta plats och över till lärarna. Ja, Och Johan. och Johan, precis. Ja, nu har vi bytt plats. Nu är vi här i stolarna i den här skolsalen där vi filmar idag. Och med oss idag har vi ju som vanligt vår vd Johan Kyllerman. Välkommen hit Johan! Tack, härligt att vara här. Ja, i Skåne. Äntligen får vi fantastiskt. komma hit. Och vi är på Höllvikens högsta punkt, visste ni det? Så om ni blir lite yr i huvudet så är vi faktiskt 8 meter över havsnivå nu. Oh. Ja, det får förklarar vi- saken. Ja, det förklarar saker. Man får öva lite. Jag ska till Kebnekaise i sommar. Så vi det är övar här. Bra start. Det är höghöjdsträning Ja, för Kebnekaise. Ja, det är bra. Skönt. Men du Johan, det är ju massa saker som händer just nu. Både liksom inom Att växa och i skolvärlden. Kan du berätta lite kort vad som är på gång? Vi tar det stora först, skolvärlden. Vad händer? Ja, men det händer ju jättemycket och det är fantastiskt att våra politiker engagerar sig så mycket i det vi håller på med. Mycket är ju bra men en del är också lite märkligt. Men vi är ju alltid engagerade i alla de här utredningarna som träffar oss. Framförallt genom att ge remissvar så att vi kan tala om hur det faktiskt ser ut i verkligheten. Det är en hel del saker som är bra som politikerna kommer med. Vi har ju kvalitetsutredningar som är kopplade till betyg. Ja, Vi har trygghet och studiero och vi har bemannade bibliotek. just det. Bemannade bibliotek finns det ju. Det finns det, och Här. det har ju vi redan haft i flera av våra skolor, bland annat här på Ängdala Ja. sedan lång tid tillbaks, men även uppe i Norrtälje på Montessori-skola där och även på Engelska skolan norr i Stockholm. Så att det där var ju vi på för länge sedan, men det är väl jättebra att de kommer med ytterligare krav på det. Sen kan man tycka att digitalt också är bra, så får man väl hitta en bra mix där såklart. Men, nya betygsutredningen tycker jag också är spännande och lovande. Den tror jag har landat väldigt bra. Och sen såklart vill man ju förbättra trygghet och studiero i skolan. Och det är alltid någonting som jag tycker är viktigt att jobba med. Ja, Så, jätteviktigt. så det är ju mycket bra som görs. Men sen så är det också vissa saker som är kopplade till huvudmannaskap och ägandefrågor och annat. Och kanske specifikt riktade mot friskolor. Som jag tycker är väldigt problematiska. Där de nog i vissa fall faktiskt, om man får hårdra det, inte riktigt vet själva vad de håller på med. Jag pratade med en politiker i riksdagen som jag inte ska nämna vid namn, men som jag frågade så här, men
alla de här utredningarna som ni nu gör, var och en för sig har ju väldigt allvarliga konsekvenser. Tittar ni på helheten om man staplar de här på varandra? Ja, nej, det gör vi inte, utan det tar vi efterhand. Så att de har inte riktigt koll på helheten tycker jag. Så att vi får se hur det här landar. Ja, precis. Men jag är ändå optimistisk. Jag vet ju vilka fina verksamheter vi har, hur hög kvalitet vi har och vilka fantastiska medarbetare vi har. För utan dem så skapar vi inte det här engagemanget. Utan det är de som driver engagemanget och tillsammans med elever och barn skapar en helhet som jag är så otroligt stolt över att få verka i. Ja, och visst är det häftigt. Jag tänkte bara passa på att säga hur många elever och barn vi har inom Texas verksamheter. För många kanske inte vet det. Nej, det är ju så stora siffror som man nästan svimmar. Men vi har ju 4 000 medarbetare då, var de allra flesta är i Sverige. 80% är i Sverige. Ja. Och sen har vi då 17 000 barn och elever som går i våra verksamheter varenda dag. Så att det är som man får nypa sig i armen och vara tacksam för att de varje dag väljer oss. För det är faktiskt det de gör. Det är valfrihet i alla de här 3 länderna där vi finns. Sverige, Norge och Tyskland. Precis. Så att de kommer till oss är vi bara så glada över. Ja, verkligen. Ja, men det är jättehäftigt. Och att man har valt oss, som sagt, det är ju jättebra. Ja. Men du, vad är på gång inom att växa då? Ja, men att växa händer ju alltid massa spännande saker. Nu har vi ju i tur och ordning har vi vår nya kvalitetsrapport som vi kommer att publicera här inom en vecka eller 2 hoppas vi. I dagarna. I dagarna. Och den innehåller ju väldigt mycket positivt. Det är fantastiska siffror. Vi kommer bland annat kunna läsa om att 91% av vårdnadshavarna upplever att deras barn trivs i våra förskolor. 86% av vårdnadshavarna upplever att deras barn trivs i våra grundskolor. Ja. Och hela 93% av våra medarbetare är stolta och nöjda över sin arbetsplats. Så att det är ju i princip liksom full pott på allt. Så att det är ju fantastiskt kul. Så den där rapporten rekommenderar alla att kasta ett öga i. Alltså, om man verkligen vill bli glad ska man ju läsa det. Exakt. Alltså, jag får nästan rysningar när du säger det är det. så stolta. Men gud, alltså, det är ju så häftigt. Ja, det är häftigt. Jo, men sen har vi ju Almedalen i sommar, strax efter midsommar, där vi gör en jättesatsning tillsammans med branschen inom ramen för Almega utbildning, där vi samlar 15 skolföretag och kommer köra 25 seminarier under 3-4 dagar. Så att det kommer bli ett intensivt schema där vi pratar om skolans utmaningar stort och vi kommer att prata om demokrati, vilket är superviktigt nu i dessa dagar när vi ser att intresset för demokrati i skolan sjunker bland eleverna och det är ju trist. Ja. Särskilt med tanke på den utveckling vi ser i världen just nu där demokratin är på tillbakagång i stort också. Så att vi behöver ju prata om de här frågorna, hur viktigt det är. Jag tror att vi tar väldigt mycket för givet och det behöver vi prata om. Ja, precis. Och sen har vi ju Rektorsakademin i höst på Bosön. Fantastiskt kul, vi samlar över 100 rektorer från hela att växa och pratar om aktuella frågor, inspirationsföreläsningar, vi brukar bjuda in politiker, vi tar del av senaste forskningen. Just det. Och sen så har vi vår stora kvalitetsdag. Ja, Ja. den har vi också på Bosön. Ja. Och det är ju inte en slump att vi är där. Vi gillar ju träning. Så vi tränar ju också både på kvalitetsdagen och när vi har Rektorsakademin. Exakt. Så, och då vill jag säga till alla som tittar nu att det är snart är dags att nominera till kvalitetspriset. Just det. Vi har ju delat ut det där priset nu i några år. Och om man då vill få priset så måste man nominera. Och vi har ju så otroligt mycket bra exempel. Så snart kommer det vara dags att nominera. Så börja tänka nu. Eller hur? Ja. Och förra året hade vi 30 nomineringar. Ja. Det var rekord. Till och med 33. 33 Ja. år? Ja, Till och med. till och med 33. Ja. Jag tänker så här, vi måste ju komma över 50. För vi vet ju så att det finns så mycket saker som händer ute som är så bra. Så det här, och då kommer juryn få svårt jobb. Ja, Men igen. Det, Ja. Så är det bara. Ja. Så nominera. Och nu ska vi få träffa några som var nominerade förra året och också vann. Ja, visst är det kul. Det blir Så nu ska spännande. vi gå över till läsprojektet i Ängdala. Och Johan, du får flytta på dig. Men så ska vi få plats för våra gäster. Absolut, tack så mycket. Ja. Nu ska vi få en pratstund med några av kvalitetsvinnarna från 2024. Så jag säger hej till Anna Aspelund och Cecilia Bivesand. Välkomna. Ja, ni är så välkomna. Och ni har ju vunnit det här priset för ert arbete med ljudfigurer. Och då blir man ju nyfiken. Ja, vad är det? är en ljudfigur? Ja, men det här är en ljudfigur. Utan bokstaven så börjar vi då att jobba med bara figurerna när barnen är 5. Och här ser vi då solen Siv som sen kopplas till bokstaven S. Just det. Och så bygger man då upp ett fonologiskt kartotek hos barnen som de inte riktigt förstår att de har, men som de får. Och sen när de då kommer till förskoleklass så
kopplas de här ljuden till bokstäver och då får de också mycket lättare för att ljuda ihop och börja läsa. Så ni börjar på förskolan med ett läsprojekt? Vi börjar med 5-åringarna. Med 5-åringarna? Ja, det är ju tidigt tänker jag. Ja. Och det som Anna sa här, att de får ju sitt fonologiska kartotek ganska tidigt där. Och när de sen kommer upp i förskoleklass så ljudar de ihop ljuden till ord. Då använder vi figurerna och sätter ihop dem. Ja. Just det. Och så lär de sig läsa. Ja. Ja. Och så får de ju också stöd av, alltså man ser då, alla bilderna är alltså gjorda så att man ser ju bokstaven i. Ja, man kan se. Så det blir ju att det är också ett ett visuellt stöd. Så det är ju väldigt utarbetat utifrån liksom vad som funkar för barn i den åldern. Och de använder mycket sin visuella förmåga. Så att när de är 5 så är det historier och man pratar om hur de här figurerna är och vad de har för personligheter. Så då blir det ju mer som en figur som barnen lär känna. Har ni hittat på de här figurerna själva? Är det ni som har hittat på och förstått att det här är ju ett bra sätt att lära? Eller finns det forskning som... Ja, men alltså när detta utarbetades så var vi med i forskningen. Så då var det ett projekt som stöddes av Allmänna arvsfonden och då var det från början tänkt att vara ett stöd till elever med språklig sårbarhet. Men sen så insåg man längs vägens gång att det här funkar ju på alla barn. Så då började vi prova det med våra 5-åringar och var med och liksom utvecklade det. Och sen har vi då fortsatt. Så nu är det ju ett material som man kan köpa och använda sig av. Vad häftigt. Och hur länge har ni hållit på med det? Alltså vi började ju vi var med i det projektet och kan det vara 7 år sedan? Sen aktivt på förskolan började ni väl 21? Precis. Så 5 år. 5 år har vi hållit på med det liksom Ja. Men har ni märkt skillnad då när de här eleverna sen kommer till skolan och förskoleklass? Är det lättare att få dem att knäcka läskoden eller vad har ni sett för resultat av arbetet? Alltså jag då som har jobbat först med 5-åringarna och bara ljudens strand, alltså bara själva ljudfiguren. När vi sen kom över till förskoleklassen och vi la till bokstaven, då märkte vi också under Skolverkets kartläggning på hösten att barnen hade lättare för aktiviteten ljud. Okej. Så de hade en förförståelse när vi liksom kartlade dem. Ja, det är ju fantastiskt. Ja, Men hur tidigt kan man börja med det här? Alltså, vi har utbildat all personal på förskolan i systemet för att de ska veta att vi pratar inte så mycket om hur bokstaven ser ut utan vi pratar om ljudet. För det är liksom det som är nyckeln. För vi har ju många fler bokstäver än de vi bara ser. Alltså bokstavsljud har vi ju många fler än de vi ser. Och det är den förståelsen som liksom, det har de även när de börjar, alltså pyttesmå. Så all personal har kunskap om det, men det är inte förrän de är 5, tror vi, som de är mottagliga för att liksom jobba med det mer så strukturerat. Men man hade säkert kunnat börja när de är 4. Det har vi inte provat. Vi hade ju, Det blir kanske nästa vi har ju projekt. haft 4-åringar med Ja, det har vi. de som går i en 5-årsgrupp. De är ju med redan som 4-åring. Just. Och de kan ju ta till sig det också. Ja. Men så då har de ju fått göra det sen igen när de är 5. För de är, vi har väl upplevt att de kanske inte är lika taggade som 5-åringarna. De blir det. Du har ju med dig fler bilder. Ska du visa Men dem? det är bara för att man ska förstå hur fiffigt. Alltså, det finns ju ett bokstavsljud. Alltså, det finns ju bokstäver som har flera bokstavsljud. Som A, som låter både som Alen Aron och som ask. Så då får de 2 ljudfigurer, de bokstäverna. Och sen finns det ju de bokstäverna som inte har. Ja, Som ingenting. ju då kopplas till. Så C, det kan ju låta som solen Siv, men det kan också vara Kolan Kai. Så de har ju liksom verkligen tänkt att alla ljuden ska kopplas ihop på rätt sätt så att barnen får en förståelse för det. Precis. Och så är det väldigt finurliga, roliga bilder. Alltså barnen gillar ju det. Alltså de blir nyfikna och vill veta mer och tycker att det är spännande. Alltså när vi introducerar en ljudfigur så finns det ju en berättelse kring dem. Och då
flyttar de ju in i ett speciellt hus och då får de ju en liten berättelse kring hur personligheten är och vilket hus de då ska bo i. Så de lär känna sina figurer Ja. och kan Ja, bygga rollspel Okej. kring det där. Som en saga om varje bokstav då. Ja. Ja, men också kan man ju pyssla kring det, man kan jobba, man kan forma det med kroppen, man kan, alltså det finns ju jättemycket saker man kan göra med de här ljudfigurerna, så det blir ju nästan som liksom kompisar för barnen. Så. Gud, vad Jättehäftigt. spännande. Men vad är era bästa tips till, för jag tänker att det kommer ju vara jättemånga som vill testa det här som kanske inte har gjort det. Vad är bästa tipsen om man vill komma igång med det här? Hur gör man? Kör igång. Men det finns ju också på, alltså det finns ju en hemsida då där man kan läsa mer. Mappia. Är det där man Mappia. kan... Vi lägger ut Det kommer vi lägga den ut, va? adressen på vår webb. Precis. Mappia. Ja. Och där kan man läsa mer. Och det kan ju verka liksom svårt, men det är inte det. Alltså det är väldigt enkelt att börja med de här historierna och sen bara jobba vidare. Det är liksom... Och alla tycker att det är roligt. Även ni. Alltså, Ja, men vi vuxna, vi gör det på ett lustfyllt sätt och vi tycker det är spännande att barnen tycker det är spännande att inte veta vilken vi ska introducera utan vi ger lite ledtrådar. Ja. Ja, vad spännande. Så tror de att det. de vet vilken som är veckans. Så, Ja, det får man gissa. och sen är det ju, alltså det är ju de barnen som då har en språklig sårbarhet, de har vi ju inte alltid identifierat när de är 5 och 6. Men det som forskningen säger och det vi då var med och utvecklade när vi började jobba med det är ju att de barnen får en säkrare grund. Så att deras språkliga sårbarhet inte ska påverka dem så mycket. Just Ja, det. och det är vi ju- kan vara Ja, lite vad bra. proaktiva. Precis, Ja. så att vi gör ju samma med alla barn men förhoppningsvis så stärker vi dem som kommer att få det tuffast ännu mer genom att vi ger dem denna grunden. Så det är ju fantastiskt. Är föräldrarna involverade i det här på något sätt? Kan de vara det? Alltså de får ju höra om figurerna hemma. Så har vi introducerat en ny veckans figur så tror vi, eller vi hörde också att barnen pratar om det hemma. Och föräldrarna kan komma liksom, hade ni den figuren denna veckan? Ja. Och har man då liksom redan bland 5-åringarna så vet ju föräldrarna vilken figur det är. Ja. Bara att den har utvecklats. Och då vet de sen när Så de kan börjar de i också- förskoleklass. Så. Ja, precis. Vi berättar ju om det när vi har informationsträffar, när vi har föräldramöte och så. Och de tycker ju det verkar jättespännande. Men de har ju ofta lärt sig alfabetet på ett helt annat sätt. Ja. Mer traditionellt utifrån hur bokstäverna ser ut och sådär. Just det. Så man Men får det bara kommer ju vi traggla. in på efter detta. Okej, men ni lägger grunden på det här viset då? Är det andra skolor som är intresserade av det här? Har ni haft folk som är nyfikna? Ja, det har vi. Ja. Det har vi. Alltså, det har faktiskt till och med varit en kommun som har varit här och pratat med oss om hur vi har jobbat med detta. Så att, Ja, jätteintressant. Alltså, jag tänker det är häftigt. Ja, Man ser ju visst är framför det. sig massor med ämnesövergripande projekt här där barn, våra elever ska jag säga, de kan ju sy de här figurerna i slöjden åt er. Det är bara att Rita sätta dem i på bilden. arbete. Och jag tycker det verkar fantastiskt och jag tror att det är kanon att man är omgiven av de där figurerna och liksom får in det, man internaliserar det. Det blir lite Superspännande. maskotar i Ja, klassen. jag tänker att det måste... Ja. Kan man få en egen ljudfigur? Jag heter Angelica, det är ju jättebra. Alen Angelica, eller kanske inte något så match, men vi kan jobba på det kanske. Ja. Kanske, ja precis. Kolan Kajsa. Ja, det tar vi. Det är taget. Det blir bra. Ja. Alen Angelica, Ja. Kolan Kajsa. För jag tänker när jag hör det här fantastiska projektet, det var ju verkligen så välförtjänt att ni fick ju att växa kvalitetspris. Ja. Riktigt bra. Eller hur Johan, du Så sitter här och lyssnar. Visst blir man stolt? Jättestolt, det är så spännande att ni kommit så långt och börjat tänka på, nu pratar ni om 5-årsåldern, men man kanske kan börja ännu tidigare och på så sätt förbättra läskunnigheten ännu tidigare hos de som är redo för det. Så att, jättekul. Ja. Och sen så börjar man tänka så här, dialektala ljud, hur det spelar in då. För ni har ju, Skåne är ju känt för en stark dialekt och jag kommer från västkusten i Göteborg, det är också mycket dialekt. Det kommer in och det kopplas till stavning senare i åldern. Alltså det finns ju massa spännande dimensioner på det här, tänker jag. Ja, men det gör ju det. Och sen har vi här den dimensionen att vi diskuterar så mycket i Sverige om en läskris. Och att det här är en Precis. utmaning om att barn måste lära sig läsa tidigt. Och här har vi ju en
pusselbit som faktiskt kan funka Ett för bra väldigt många exempel. barn. Ett väldigt bra exempel. Ja, de som går i ettan nu, de har ju gjort detta då när de var 5 och när de var 6. Och de lärarna som tog emot dem nu, de sa vi har aldrig haft så många som knäckt läskoden så tidigt. Ja, härligt. Ja, men Så bara att vi underbart. ser ju att det funkar och det är ju underbart om barnen kan knäcka läskoden utan att behöva kämpa jättemycket, att de fortfarande tycker det är kul. Ja, För då är det ju lättare att få dem att fortsätta läsa, tänker vi. Helt plötsligt så bara sätter de ihop ljuden och så blir det ett ord. Ja. Så, Ja, det är ju det är magiskt. och ord blir till meningar. Alltså, Och den grejen när de kan det och knäcker läskoden. Ja. Jag tänker som lärare måste ju det vara helt fantastiskt också att vara med om det. Jag tycker också att det är väldigt härligt att ni har varit med i det här forskningsprojektet. För det är ju någonting som vi värderar mycket inom att växa. Vi vill ju jättegärna att vi arbetar på ett sådant sätt där vi gärna är med och är delaktiga i forskningen, men också att vi använder modeller som härstammar ur forskning. Så det är också super. Det är vi också lite malliga för. Ja, det tycker jag. Det ska vi vara. Men verkligen, det är välförtjänt på alla sätt att visa att ni har gjort ett bra jobb. Men hörni, jag tänker om man vill veta mer om det här och komma i kontakt med er och är sugen på att komma igång, då kan man höra av sig, eller hur? Absolut. Ja. Då svarar vi på alla frågor vi kan svara på. Men vi har ju hållit på ett tag så vi vet ju vilka, liksom, hur man lättast kommer igång och hur man kan jobba på ett bra sätt. Ja, men det är jättehäftigt. Jag tänker både de som ser på det här inom att växa, men även andra som är intresserade. Eller kanske komma ner hit till fantastiska Höllviken och vara på studiebesök. Så stort tack för att ni var med här på Att växa TV och delade med er av det här fantastiska projektet. Tack själv. tack själv. Och på återseende tänker jag till er. Och nu ska vi byta gäster här och gå över till Ett tårtor. annat spännande projekt. Ja, precis. så tusen tack och nu byter vi gäster. Ja, nu har vi fått nya gäster hit till vår lilla studio här i klassrummet. Så jag säger varmt välkommen till Pernilla Bohm Tack. och till Louise Cederqvist. Tack. Och berätta, ni är inte lärare i samma ämne. Nej, det är vi inte. Nej. Jag undervisar i svenska. Ja, Och jag undervisar i hemkunskap och engelska. just det. Hem- och konsumentkunskap. Ja, så heter det precis. Men det har blivit någon slags perfect match mellan er två har vi förstått. Ja, och inte bara för att matcha varandra så fint. Utan Ja, vi har fått fram ett bra koncept. Ja, hela Ängdala bakar, eller hela Åttan bakar. Som är ett samarbetsprojekt som ni har. Ja, stämmer. Stämmer. Vi ska prata tårtor. Vi ska prata om Ja, visst är det häftigt? Alltså, att få komma hit och äntligen prata ska vi tårtor. prata tårtor. Så berätta vad det här projektet går ut på. Vill du börja med det? Absolut. Jag kan väl börja med att berätta hur det är. I hemkunskapen är ett väldigt tillåtande ämne. Man kan göra mycket av hemkunskapen. Så att egentligen så har jag jobbat med det här redan tidigare själv. Men på min egen lilla kammare. Och så vi hade en tårttävling och vi har ju väldigt bra skjuts av media. Nu. Ja. Det är väldigt, många tittar på matprogram och Ja, hela just det. Sverige Ja, jag kollar på unga de där. killar. Precis. Så med eleverna kom vi fram till att det var kul att göra en tårttävling. Ja. Och då blev det hela Åttan bakar. Ja. Men i ett mindre koncept. Och sen så fick jag kalla in mina kollegor för att vara jury. Och då satt de och smakade av och bedömde utifrån några kriterier och så. Och det var Mycket tacksamt jobb. mycket tacksamt. absolut. Ja. Och då var det så att Louise kom med den briljanta idén, eller vi tillsammans knäckte. Men gud, det här kunde jag vara med i. Vi skulle kunna göra till ett projekt där vi presenterar vad vi har gjort. För att de presenterade lite ynkligt när jag hade fokuserat mer på tårtorna. Och då blev det så att Louise har kört det hårt med dem, lärt dem retoriken. En fin pitch gör de när de kommer in och berättar vad de har gjort och så. Det gäller ju liksom att sälja in sin tårta till juryn också. Utöver att den ska smaka gott och att den ska se trevlig ut, så gäller det ju även att sälja in det till juryn. Precis, det är klart. Så att det har vi Bra jobbat idé. mycket med på svenskan, just presentationsteknik och så vidare. Och sen hemkunskapen har väldigt få timmar, så jag är otroligt tacksam Ja. att en stor del av det som jag egentligen har gjort på mina timmar har Louise tagit över.
Ja. Budgeten, skriva ner ingredienser, räkna ut vad allt kostar. Så det är ju väldigt mycket jobb bakom. Ja, så det gör man på Svenska Det har vi gjort hos mig, ja. Och det är en prövning för mig också. När de säger, vad kostar en deciliter mjölk? Ja, du. Jag har lärt mig väldigt mycket också, får jag ju säga. Ja. Men jag tänker, det är ju superspännande för allt. För man vinner mycket på. Du vinner lite tid och du får lära dig lite mer om vad en deciliter mjölk kostar. Men att den här typen av ämnesövergripande samarbete, har ni sett några andra vinster i det, liksom utöver att det är smidigt och bra? Vill jag ska ta det? Ja. Men jag tänker så här att allt samarbete över ämnena är gynnsamt. Det är bra. Det är kul för vi pratar, det gör vi, men skolan är så här hela tiden. Men nu måste vi liksom verkligen ta tag i pratandet även om det är... Ja, man får en samarbetspartner. Exakt. Och sen så är det eleverna tycker nog det är lite roligt. Så upplever jag det. Att gud, svenskan, hemkunskapen, det funkar. Och sen är det väldigt skönt att vara fler vuxna. Det är det verkligen. För att när det är ett sånt här projekt, det är mycket på en gång utöver allt annat man har. Så att ibland så tappar man ju lite, men då kan Pernilla komma där. Kom igen nu här liksom. Så vi stöttar verkligen varandra i detta. Så det blir roligare på jobbet helt enkelt. Mycket. Ja, men tänk vad härligt. Och ni får ett sammanhang för kunskaperna som jag tycker verkar väldigt... När man ändå gör det, så man inte måste göra det en gång till i ett annat ämne, utan man gör det en gång. Precis. Och det blir meningsfullt. Det blir inte påhittat. Och för eleverna så är det ju enklare att presentera en tårta där de har varit med från början med både hjärta och själ och presentera och tala om detta än kanske andra konstlade ämnen som de blir påtvingade att de ska presentera och tala om. Så man ser ju också att eleverna är bekvämare i den här presentationen än kanske vanligtvis. Ja, det är ju roligt. Men hur länge pågår projektet då? Är det hela terminen eller hur är det? Man har startat i svenska, för där ligger ju grundjobbet. Sen så vi kan väl säga ungefär från vecka 17 till... En 8 veckor tror jag nog att projektet pågår. Det gör vi. Och sen blir det väldigt intensivt i hemkunskapsbiten, blir intensivt precis inför bakning. Så där läggs mer fokus och du har mer jobb. Det är finalen där. Ja, bakningen och fyllningar och det är så spännande. Det låter fantastiskt. Alltså, man vill ju komma ner hit då. Vi ska vara med i jury. Ja, precis. Men hörni, är det så att på slutet när man ska presentera tårtorna, hur går det till? Liksom? Hur funkar det? Då brukar vi ju bjuda in jurymedlemmar och det är skolpersonal, det kan vara kökschefen, rektor, administrativ chef, lärare och så vidare. Så sätter vi dem lite som idoljuryn med bord och så här. Och sen har ju de här grupperna då förberett sin presentation. Vissa har ju musik till och så vidare. Dansar in eller vad de nu har. Förra året så hade vi ju tema Eurovision för att då hade ju Malmö hade Eurovision förra året och vi hade det den här tiden ungefär. Så då var det ju mycket glitter och glamour runt där. I år har vi valt ett lite tyngre ämne, att årets tema är ju fred. Så att eleverna kommer in där och sen ska de ju då sälja in sin tårta. Varför man ska rösta på just dem. Och sen i vår jury, då får de ju smaka tårtorna och sen utvärderar vi och sen lägger vi ihop poängen i slutet där. Så. Och då är det både presentation, utseende av tårta, hur det smakar. Så att, helhetsprojekt. Men det är årskurs 8 va? Årskurs 8 gör vi detta med. Och ni gör det här för andra året i rad nu? Ja, eller så? Nu blir det andra året tillsammans. Ja, precis tillsammans. Exakt. Och det här är någonting ni planerar att fortsätta med antar jag? Det får vi nog göra. Det får vi nog, för det har ju spridit sig lite nu. Så att nu vet vi att de som går i 7:an redan har liksom börjat nosa lite på detta. Och, så att, så det får vi göra. Men jag tror vi kommer nu, för var gång vi gör det så utvecklar vi och det här måste vi göra bättre till nästa år. Och så här. Och det är mycket utifrån gruppen man har. Så då får man ju anpassa sig efter det också. Precis. Jag tror det här kommer att sprida sig till andra skolor. Det här är så häftigt. Projektet vill man jag tycker det låter som en variant
variant på Draknästet. Ja, men lite är det. Fast baknästet. Då. Ja. Och just det här med att man får stå framför vuxna människor och klasskamrater och få känna sig bekväm med det och kunna presentera sin produkt. Och jätteviktigt att ha med sig Det är i viktigt gymnasiet. i vuxenlivet. Det behöver vi här i Kalla Norden bli bättre på att uttrycka oss och tala för varan. Och sådär, så att Sen är det ju en bieffekt som vi inte riktigt hade tänkt på. Och det är att det sociala är väldigt roligt. Det blir väldigt surrigt och alla pratar. Och, massa engagemang. massa engagemang. Så det blir mer sammanhållning i klassen kanske? Ja, förra året blev det slutresultatet var absolut så. Man skulle ju kunna tipsa. Det kanske finns något lokalt konditori här eller så i Höllviken som ju skulle kunna sälja vinnartårtan. Ja. Där har ni en idé. Så, det var in med dem här nu. Jag skulle gärna vilja smaka den i alla fall. Det är säkert. Vilken Lätt blir. köpa. Men du, nu ska vi få träffa några Vi ska få elever. träffa några riktiga bagare. Ja, det ska vi. Så stort tack för att ni var med. Och tack om man vill köra något liknande på sin skola så kan man höra av sig till er. Absolut, det är bara att höra av sig. Eller komma på studiebesök. En lämplig dag. tänker jag då. Och jag tänker bara, toppen tack för att ni gör ett sånt här projekt som blir på riktigt. Det är så skolan ska vara. Jättehäftigt. Men då ska vi få prata med några elever. Ja. Nu har vi äntligen fått några elever hit till vår tillfälliga studio i det här klassrummet. Så det är ju de viktigaste eleverna. Dagens viktigaste gäster. Absolut, så är det. Så jag säger varmt välkommen till Ali Karsten. Tack. Och Olivia Malmberg. Tack. Ni går i årskurs 8 här. Ja. Och ni har varit med i det här tårtprojektet som era lärare berättade om nyss. Får vi höra nu hur det är att vara elev och göra det här? Alltså det är väldigt, väldigt kul. Det är jättekul. Ja. Alltså, det är liksom roligt att ha ett sånt projekt i skolan istället för liksom typ att ha typ skrivuppgifter. Eller liksom att få göra någonting. Ja, det är väldigt annorlunda liksom från det man gör i vanliga fall och det blir liksom väldigt roligt. Det blir något annat. Exakt. Men hur tänkte ni när det var en grej som man gör både på svenskan och hemkunskapen? För det är ju inte den mest naturliga grej, sådär, tänker jag. Först var det liksom, hur ska man få ihop det? Men sen när de förklarade hur det var så kändes det liksom, alltså då fattar man ju att hur de skulle få ihop det. Precis. Och ni har hållit på nu några veckor med det här. Ja. Ganska länge, va? Ja, det är ett tag. Ja. Och vad är det ni har gjort då? Så ni började med att tänka efter liksom, hur tårtan skulle vara, eller? Ja, alltså typ design började vi i alla fall tänka ut. Och hur vi ville liksom att den skulle se ut. Och sen när det var klart så fick man tänka på smaker i tårtan så att den smakar bra liksom. Det är också bra. Bra grej. Ja, och sen så behövde vi då fixa ingredienserna i tårtan och hur mycket de kostade och allt det, och skriva in en liksom inköpslista till det. Har ni haft några begränsningar då? Så här, eller får man typ köpa vilka saker man vill? Och, alltså, eller? Vi har haft en budget. Och då så tar man så här typ en deciliter mjöl och så ser man hur mycket det kostar då. Så det kostar ingenting. Ja, alltså det kostar typ 1 krona. Men årets tema är ju fred. Så hur har ni tänkt kring det? Alltså vi har tänkt göra en liksom tårta som är så här typ ett halvt jordklot, som en prinsesstårta form liksom. Så är det så halva är fred och sen halva är krig. Och så ska vi då liksom göra utifrån det och ha olika saker på varje. Som liksom symboliserar. Blir det också olika smaker på de olika? Nej, det kommer vara samma. Men det kommer göra liksom sockerpasta uppe på. Och sen kommer den liksom vara delad med liksom designen på mitten. Och så kommer det vara liksom fred med fina färger, liksom blå och grönt. Och så här, folk som håller hand eller så mycket, alltså, så gott det går. Liksom. Och typ så här flaggor som har fred liksom, och har haft fred länge. Och sen på krigssidan så kommer det vara liksom lite mer mörka och färger liksom typ bomber och lite pansarvagn. Alltså så bra det går att göra liksom. Men hur tänker ni bomber på en tårta? Göra av, alltså forma till liksom. Så det liksom blir typ en svart liten bomb och typ som man typ ritar. Okej, och pansarvagn också något som man ritar. Det är inte en pansarvagn i marsipan, eller? Alltså det får vi se hur det som går. Jag är inte riktigt bestämd. Det vore häftigt. Det är ja, och sen så typ så här, skriva kanske fred på fred och krig och alltså så här, göra det så snyggt som möjligt. Liksom. Och typ på krigssidan tänkte vi sån här eld, sån rund eld
grej. Stav. Stav. Som Tänkte vi ha man så blir det som liksom så här, typ ett torn som brinner. Ja, så här fyrverkerigrej som man brukar ha. Ja, exakt. Just det. Ja, men oj, det Men blir det låter häftigt. otroligt kreativt. Ja. Får ni alltid jobba så här kreativt på Ängdala? Eller är det här liksom ett speciellt projekt där ni verkligen får släppa loss? Liksom? Alltså det är ju mycket saker som man kan göra kreativt och sen så är det ju andra saker som är liksom som vanliga. Så här, skrivuppgifter, prov och sånt. Men det är Alltså- mycket saker som är kreativa. Ja, men man måste också få in det här lite tråkigare. Men vad tycker ni? Det kanske är så. Man måste ha den Man har lite tråkiga. accepterat det nu. Ja, en del Men saker måste man göra. fråga så, hur mycket tid lägger ni på själva liksom, tårtbakandet och design och sen på själva presentationen? För den är också viktig sen när ni ska framföra och beskriva. Och... Ja, men vi har ju inte börjat baka tårtan än. Nej. För det börjar vi med nästa vecka. Så då har vi lagt tid nu fram till typ förra lektionen har vi för att köpa eller fixa alla ingredienser och sånt. Och nu har vi liksom börjat med vår pitch eller så här. Så- Vi ska sälja Och så ska ni träna in den. Ska ni ha någon sån här musik till? Och, eller har ni tänkt? Jag vet inte, Vi vi har har liksom- inte nej. kommit dit än. Vi har liksom typ kommit på namn på tårtan. Så har vi liksom inte kommit. Vad ska den heta? 2 sidor av världen. Mycket bra. Ja. Härligt. Men när man gör det här, känner ni att det kanske är mindre nervöst och pirrigt att stå och prata om tårtan och ha den här pitchen? Alltså, det är liksom... Det känns inte lika farligt för det är bara typ lärare för det mesta. Det är klart. Så det är liksom inte så att man står framför typ en klass och har typ en tv. Utan man snackar rätt fritt också så att det kan liksom go with the flow. Ja, kan man men liksom. det är bra. Härligt. Kommer ni provbaka innan? Ja, Vi det har vi redan gjort. provbokat. Ja, hemma? Eller? Ja. Ja. Vad blir det för smaker? Hallon och citron. Oj. Vad sa de hemma då när de provsmakade? De smakar inte. Ja, det var bara ni som smakade. De fick inte smaka. Det är bra. Det är säkert sätt att få gott betyg. Man bara bestämmer själv vad det här var värt. Den blev för liten så att... Den blir Ja, fint. vi gjorde Ja. liksom bara lite så att det inte var så dyrt. Ja. Men ni hörde att bageriet har gått i konkurs här borta, va? Vet ni varför? Nej, jag vet inte. De fick inte in någon deg. Vi får Fast be om vi- ursäkt. Ja, exakt. Det var bra att ni hann handla innan och så ni har någon lägenhet. Eller Göteborgsskämt. Vi kan klippa bort det sen. Men skulle får vi ni, ha kvar. ja. Men jag undrar om ni skulle vilja jobba mer på det här sättet. Kan ni se liksom i något annat ämne eller något annat projekt som skulle kunna liksom vara på ett liknande sätt? Alltså det hade varit kul att få in det. För att alltså jag tycker i alla fall att jag är bättre när jag får vara liksom kreativ och praktisk. Liksom. Men sen vet jag inte hur man ska kunna få in det. Men det Ja, men det där är någonting där vi ska... Ni får boka möte med rektor Lars och se till att så här, det här ska vi införa. Ja, men precis. Och jag bara tänker en sista fråga om tårtorna här. När ni presenterar dem här, kommer klassen att få smaka varandras tårtor eller hur funkar det? jag vet inte. Nej, alltså, Kan vi ja. hoppas? Vi hoppas i alla fall att vi får smaka vår egen. Ja. Det kan ju hända den tar slut, det vet man ju inte. Den kan vara kan vara så rykande god. åtgång på den. Ja. Ja. Men man kanske får fråga en helt annan sak. För vi pratade lite i inledningen av programmet idag om demokrati. Och att demokratin är lite på tillbakagång i världen. Och ni verkar ju engagerade i världsfrågor med tanke på temat på er tårta. Och då, jag, Kajsa och Johan träffar många skolpolitiker. Vad skulle ni vilja att vi tog med oss och liksom sa, vad tycker ni är viktigt att vi tar med politikerna? Nej, men att elever ska få vara med och bestämma. Och då tänker jag både så här råd, så att man har elevråd och matråd och sånt. Så eleverna kan få sin liksom input i olika saker. Men också så att de kan vara med och bestämma typ hur man bedömer om det ska vara liksom ett prov eller en redovisning eller så. Men också hur man lär ut. För att alltså, många lär sig ju på olika sätt. Så att man liksom får, om man då vill läsa en bok eller skriva på tavlan eller liksom ha en redovisning. Så att det är eleverna som ändå får säga vad de tycker. Sen får det ju kanske vara det som flest tycker. Men att ändå man får liksom säga lite själv vad man tycker. Liksom. Ja, det är jättebra sagt. Det är väl det som är demokrati, att alla ska få säga vad de tycker. Man kanske inte alltid får sin vilja igenom, men de åtminstone får sagt
vad man tycker är bra. Ja. Och att Jättebra. man lyssnar på eleverna på och anpassar sig utifrån hur man kan ta till sig det man ska lära sig. Olivia, är du engagerad i något sånt råd? Jag är inte med i något råd, men alla är med i något. Jag är så här trivselråd. Ja, Så alla är trygga på skolan. Jättebra. Ja, det är en viktig fråga. Men hörni, stort tack för att ni kom hit och var med på Att växa TV. Tack själv. Tack så mycket själva. Jätteroligt att ha er här. Kul att vara här. Och så hoppas vi på att ni och alla era kompisar tar och tittar på Att växa TV också framöver. Ja. Absolut. Så vi ska avsluta programmet för idag. Ja. Och stort tack för att ni som har tittat. Nästa gång det blir Att växa TV så kommer vi prata om musik. Och mer om det senare. Vill ni komma i kontakt med alla som har varit med här idag så är det enklast att mejla på info@attväxa.se eller höra av sig kanske direkt till Ängdala skola. Så jag säger tack för idag. Ja, tack. Tack och hej då! Hej då.